Hans Rosenfeldt som gjorde det som många drömmer om, nämligen att säga upp sig från sitt jobb för att leva ut drömmen. Och i hans fall var det då att skriva, och det gick inte bara bra, det gick helt strålande. Bron har sålts till 160 länder, och nu är han dessutom aktuell med den här boken som är den femte boken i serien om kriminalpsykolog Sebastian Bergman, som har skrivits tillsammans med Mikael Hjort, och den har sålts i 23 länder. Så vet du det. Välkommen hit, Hans. Tack. Tack snälla. Roligt att ha det här. Roligt att få vara här. Mm. Du, vad gjorde att du tog det där hoppet? Alltså som nyhetschef på SVT och sen... Det var inte så svårt egentligen. Jag hade ju jobbat med manus och tv innan. Men sen tänkte jag att jag skulle hitta på någonting annat en stund. Mm. Och så fick jag erbjudandet att bli nyhetschef på SVT Stockholm. Och det var inte så svårt, för det passade mig inte alls. Nej. Så att jag var på fel plats, gjorde fel saker, mådde dåligt. Så att det var ganska, efter 2 år skulle jag säga. Jag stannade i 3, men efter 2 var det ganska klart att det här var inte någonting jag skulle göra. Mm. De mörka åren? De mörka åren som jag ser tillbaka på och kallar dem. Ja. Ja. Mm. 2005, hade du anat att det skulle gå så bra som det har gjort? Nej. Och där du är idag? Nej, det hade jag verkligen inte. Då hade jag ändå varit vi hade skrivit en serie där precis innan jag började som nyhetschef på SVT 2003. Men sen var det ju ingen som visste, eller jag visste ju inte om de fortfarande ville ha mig. Jag hade varit borta i 3 år. Det hade inte varit jättesuccé jag hade levererat åren innan, precis där i början på 2000-talet. Så att nej, det var över alla förväntningar verkligen när bron började ticka in där då i början på 2010-talet där. Mm. Känner du att du lever din dröm? Alltså, har du tid till att känna och njuta av det som händer? Jag är väldigt, väldigt dålig på att njuta av framgång. Jag har lite för mycket lutter i mig att om jag måste jobba vidare, jag måste fortsätta. Så jag jobbar lite fortfarande alldeles för mycket. Så jag är ganska dålig på att njuta av framgången så. Vad var första delen av frågan? Den sista delen av frågan var ju den viktigaste. Det var om du känner att du lever din dröm. Ja, just det. Alltså jag känner väl inte... Egentligen lever jag väl... jag gör det jag trivs allra bäst med att göra. Mm. Sen tror jag kanske att jag har andra drömmar som jag så småningom förhoppningsvis kommer att uppfylla, som inte är jobbrelaterade. Mm. Men om jag ska bara gå till jobbet så gör jag det jag ska göra just nu. Det gör jag. Där känner jag mig helt i balans att jag ska vara. Mm. Du, vi har mellan 192 och 195 länder i världen. Aha. Över. Aha. Och bron är såld till 160 länder. Det är den. Det är den mest sålda svenska tv-serien någonsin. Hur känns det att ha varit med och skapat den? Det är ju helt fantastiskt. Det är ju lite overkligt att tänka att 160 länder sitter och tittar på den. Eller några gör det förhoppningsvis i varje land i alla fall. Så att det gick ju aldrig att tänka sig det när vi började. Vi tyckte vi gjorde en jättebra serie. Och när vi hade börjat inspelningen och börjat klippa ihop, så tyckte vi att vi hade gjort en riktigt bra serie till och med. Men vi hade ju ingen tanke på att den egentligen skulle lyfta utanför Norden. Vilket den gjorde med hjälp mest av England, men också Holland, Belgien, som nappade ganska tidigt på och tyckte det var bra. Mm. Vad innebär det att vara huvudförfattare till en tv-serie? Rent jobbmässigt? Ja. Att jag har manusansvar för hela serien. Alla avsnitt, även om jag inte skriver dem själv från början. Vi har avsnittsförfattare som skriver några, så tar jag över deras avsnitt och ser till att de håller samma ton, samma stil, rätt längd, att rätt saker händer. Sedan i mitt fall är jag också inblandad i casting, vilka väljer skådespelare till rollerna, och i klippningen, i slutredigeringen, som är ganska likt manusarbetet. Det är där man kan flytta om saker, det är där man kan stryka, det är där man kan lägga till lite grann. Manusarbete och klipparbete är ganska likt. Jag är aldrig på inspelning, där har jag liksom inte så mycket att göra. Det är inte min grej. Vi tar och tittar på ett klipp, tycker jag, ifrån bron. Och nu handlar det om en av de karaktärerna som går hem världen över, får man väl säga. Är det någonting du vill prata om? Någonting jag kan hjälpa dig med? Nej. Ja, är det någonting så vet du var jag finns? Ja. Här eller i er nya lägenhet i Köpenhamn. Precis.
Jag vet att du inte tycker om det, men jag tror du skulle behöva en kram. Jaha. Saga Norén är en väldigt populär och omdiskuterad karaktär i denna tv-serie. Var kommer hon ifrån? Hon kommer egentligen som en motvikt till seriens manliga huvudrollsinnehavare i de två första säsongerna som spelades av Kim Bodnia, som ju inte är med i den här säsongen. Vi skapade honom och hans karaktär först, och han i sin tur skulle vara en liten motvikt till alla andra medelålders vita kriminalkommissarier som vi hade sett, som var ganska osociala. De hade dåliga relationer med exfruar och barn och pratade inte så mycket känslor utan var helst tysta och drack lite för mycket och lyssnade på opera och jazz och sånt här. Så vi gjorde en som var ganska socialt begåvad, eller väldigt socialt begåvad, med stor familj som tyckte om sin familj, som tyckte om att småprata och kanske då, om man ska prata i schabloner, hade lite mer kvinnliga feminina drag, så att säga, närmare till sitt känsloliv. Och då, som motsats, och då vi visste inte vem som skulle spela Saga vid den tiden, så sa vi faktiskt att om vi bara sätter en kvinnlig polis mot honom som inte har någon som helst social begåvning, som inte kan ironi, som inte förstår undertext, som inte förstår mellanmänsklig interaktion så här, så kan det bli bra, eftersom han var väldigt duktig på den sociala biten. Och så blev hon, så vad vi gjorde i första säsongen och som vi fortfarande gör, det är att vi skalar av. Om någon försöker skriva in någon form av social begåvning, så tar vi ner den eller tar bort den helt. Du, förutom Bron så är du då aktuell med den här boken, ja. De underkända. Mm. Femte boken i serien om då Sebastian Bergman. Mm. Vilken typ av människa är han? Sebastian Bergman är ju också en ganska udda människa. Han är ju en briljant kriminalpsykolog, men är totalt oförmögen att ändra sitt eget liv, som verkligen har fastnat. Han är en väldigt, egentligen, förlag och ibland sett, det är en karaktär som vi älskar att hata. Han är ganska osympatisk på det hela taget. Men vad som ger honom lite försonande drag är att han njuter ju inte av det. Han är inte elak för att han tycker om det. Han är bara, kan inte låta bli. Och han straffar sig själv konstant, för han kunde inte rädda framförallt sin dotter eller sin fru från tsunamin 2004. Så han, på något vis har han fastnat i att han inte förtjänar att vara lycklig och agera därefter. Så har han två val, har han ett som är rätt och ett som är fel, så väljer han konstant det som är fel, trots att han egentligen rent intellektuellt vet bättre. Så han är en ganska trasig människa, kan man väl säga. Hur har det varit att skriva då ihop med Mikael Hjort? Det har varit jättebra. Vi kompletterar varandra fantastiskt bra. Så att jag tror inte det hade blivit fem böcker om vi hade varit tvungna att skriva dem själva, vare sig han eller jag. Så att nej, men vi funkar bra. Micke har ett helt annat tempo i skrivandet. Han skriver på ett helt annat sätt än jag. Han vill bara jobba framåt, framåt, framåt. Jag börjar varje dag med att titta vad jag gjorde igår och ändra hälften ungefär. Micke skriver bara på. Jag är väldigt, jag håller reda på plotten, jag håller reda på ledtrådar och misstänkta och bilar och bilnummer och sånt där. Och mycket, mycket bättre på de här inre rösten och tankemonologen och sådär. Så vi kompletterar varandra jättebra, måste jag säga. Så det är en fröjd att jobba med Micke.